Välkommen ut på fjället. Jag är i Fulufjällets nationalpark nu. Jag åkte upp och kom hit för någon timme sedan kanske. Jag har precis vandrat upp på fjället på väg mot Rörsjöstugorna, tror jag det heter. Och här ska jag vara de kommande dagarna. Utforska lite, gå runt, se vad som finns här. Det är ju väldigt tidigt på säsongen. Det är den 21 maj idag. Jag vandrar ungefär 4-5 mil. Ledat och oledat. Ser fantastiska vyer. Mycket sol. Och får brottas med en del snö också. Häng på, det blir kul. Nu börjar vidderna breda ut sig här uppe. Fulufjället för mig har ju alltid varit, jag har tittat på en karta och tänkt att vad litet det där stället verkar vara. Det här går inte att göra någon tur. Men så började jag mäta lite och det är större än vad man tror. Det finns mycket rum här, mycket spelrum. Så det är väl därför jag har åkt hit och ska vara här några dagar för att kika lite. Det är ju som en stor platå som liksom reser sig upp ur skogslandskapet runt omkring. Och man kan väl säga att det är en av våra sydligaste fjällmiljöer. Och såklart då en nationalpark sedan ett antal år. Ja, då har jag precis passerat Rörsjöstugorna. Det såg väldigt fint ut. Det fanns bastu och toalett och massa ställen att bo på. Men det var nästan, jag såg inte en enda människa. Så jag vet inte om det kan vara stängt för säsongen. Jag hade inga planer på att bo där ändå, men bara en tanke. En reflektion. Och nu går jag här där det ser ut så här. Det är lite balansövningar här på stängerna. Det är ju en del vatten så här års efter snösmältningen. Vilket man ju kan förstå. Så att det blir lite extra att tänka på. Balansera helt enkelt. Så nu så går jag vidare, sätter kurs mot Harrsjöstugan som är nästa stuga som kommer. Den borde inte vara allt för många kilometer bort, utan jag tror jag går till den, kanske lite till. Sen är det nog dags att slå läger för dagen.
Klockan blev 6. Man är lite trött. Så jag ska laga lite middag, sätta upp tältet och sen ta tisdag helt enkelt. Nu är det nog dags för lite käk. Jag tror att den är färdig här. Han har stått till sig. Det här har man ju väntat på länge. Full pork med ris alltså. Himla gott. Fantastiskt. Det är så bra. Funkar alltid på fjället. Sån här turmat. Det är verkligen det bästa, tycker jag. Ja, god morgon då. Dag 2. Det var en ganska kall natt så att jag fick ta på mig lite extra kläder där mitt i natten. Och nu blåser det ganska skönt här. Det värmde på ganska bra igen när solen kom upp. Så att man överlevde helt enkelt. Nu är det dags för lite frukost. Det är en liten egenkomponerad variant. Det är såna här påsar som man kan köpa. Och där har jag havregryn och blåbärssopspulver som när man häller i varmt vatten skapar en slags blåbärsgröt som blir väldigt trevlig. Så att, och så får vi se, kanske blir lite kaffe också. Och sen är det väl bara att packa ihop grejerna och röra sig. Ja, då är jag på marsch igen. Klockan är 9:30 ungefär och jag ska gå mot Bergodalstugan nu. Fortsätta längs leden här. Och där planerar jag på att vika av och sen gå oledat ner mot Tangodalstugan. Det är 19 kilometer enligt de kartorna jag har tittat på. Så att får se om det blir hela sträckan idag eller om det går så att jag ser stugan. Vi får se lite. Det är inte bråttom tidsmässigt eller så, utan jag har det som
som övergripande mål. Men ja, det är soligt idag också, varmt. Det fläktar lite mer, vilket är väldigt skönt. Igår stod det rätt stilla på sina håll. Leden fortfarande ganska bra, upptrampat, stenigt. Får se sen hur det blir att gå oledat. Men det tar vi då. Nu så kommer jag upp lite här. Det öppnade upp sig lite. Oh, wow. Vilka vyer. Det är väldigt vidsträckt. Man går ju liksom på samma höjd hela tiden, så att när man väl kommer upp så här lite, då ser man ju väldigt mycket. Och det är väldigt fint. Väldigt kargt landskap, stenigt och just nu väldigt torrt. Bara knastrar under fötterna när man går. Men det kommer nog vår och sommar här också snart. Ja, då har jag passerat Bergodalsstugorna och nu ska jag försöka ta sikte här. Jag följer stigen, leden fortfarande, men snart ska jag vika av och ta sikte på den där toppen där på andra sidan. Jag ska också kryssa något litet vattendrag här nere, få se hur mycket vatten det är i det. De som jag har sett hittills har inte varit så farliga. Den värsta vårfloden verkar ju vara överstökad, men vi får se. Ja, då är jag framme vid den här lilla forsen då, och ser ut så här. Så att det blir nog hav. Så att det blir till att svida om helt enkelt. Ja, det var kallt, strömt och djupare än jag trodde. Men nu har jag vadat den 3 gånger. Så att nu är vi över i alla fall. Det blåser lite, men det är en fantastisk utsikt runt. Och där nerifrån ser man långt där borta Bergodalsstugorna som jag gick förbi. Och så breder vidden ut sig. Fantastiskt. Och såklart, jag hittade topprös också. Jag lägger på en liten sten där. Men nu är det dags att äta lite. Jag ska hitta lite lä och laga lite mat. Så där då sitter jag här och har kokat ihop lite chili con carne som jag ska äta nu. Sitter precis vid toppen, men det var
lite skyddat här ändå, så att det är skönt. Det var ganska brant upp bitvis, en del blockterräng, ganska snäll blockterräng, ganska platta och stora block som inte rörde på sig. Så att det gick väldigt bra. Och sen får vi se vart det bär efter lunchen då. Ska ner och orientera mig lite, se hur jag ska gå. Men häng med! Så där då var jag uppe äntligen. Det var en väldigt platt topp där, så att det är ingen riktigt toppröse vad jag kan se, utan det är bara ganska lång vidsträckt topp här. Det blåser ganska mycket, ganska skönt, och jag ska pejla in den nya riktningen nu för att komma ner mot nästa ställe, Tangodalstugan. Så jag ska se här om jag kan få en bra riktning. Ja, det är ju fantastiska vyer här uppe. Det är ju så vidsträckt. Det är ju det. Jag i alla fall tror ju inte att det ska vara så stort när man bara tittar på en liten karta, det här stället. Men det är ju verkligen enormt. Den här platån som reser sig. Verkligen häftigt. Och där borta ser man höga berg långt bort i fjärran också. Jag vet inte exakt vad det är för fjäll. Men man ser ganska långt. Det är väldigt häftigt. Men nu ska jag kika lite på kartan. Sådär då. On the road again efter lite rast och vila. Planen är väl att försöka ta sig till Tangsjöstugan. Eller jag menar Tangodalsstugan. Det är olika saker. Och kanske tälta där i natt. Det kanske finns lite fina tältplatser och tillgå. Så att ja, jag ska dricka lite vatten här. Väldigt smidigt. Härligt. En cool liten nästan halvglaciär av något slag, så att där nere skulle man ju kunna tälta om man vill. Då har man ju där i alla fall. Men lite lavinfara. Men tror jag hoppade. Framme vid stugan, den ligger alldeles där, och klockan blev 4:15 och har gått 23,7 kilometer idag, så att det får räcka. Men vi nådde målet, hittade en fin tältplats här i Lä, så att nu ska jag
slå upp tältet, laga middag, chokladpudding också sen. Och vila ordentligt. Imorgon blir det nog sovmorgon och lugnare tempo. Men fantastisk dag verkligen. Så att vi får se vad morgondagen har att erbjuda. God morgon. Dag 3. Jag ligger här i tältet i solen. Klockan är 8. Jag vaknade av att det var väldigt varmt från att det har varit en väldigt kall natt annars. Och fick ta på mig lite extra kläder och sådär. Men nu ska jag väl snart gå upp efter efter gårdagens kraftansamling, så ska jag ta det lite lugnare idag. Men ska jag gå upp och laga lite frukost här bredvid den fina forsen som jag har. Så det är utsikt. Väldigt fint här. Så kör! Ja, då är jag på gång igen då. Och nu ska jag vandra längs Tangodalen bort till Tangsjöstugan. Och hela tiden följa den här vilda tangån som kastar sig fram genom landskapet. Det kommer bli väldigt fint tror jag. Jag har solen i ryggen idag. Igår gick jag ju för det mesta med solen i ansiktet, vilket kändes. Det blev kanske en och annan bränna. Det fläktar lite dock nu så att det är ganska skönt, men det är lite varmt också. Jag tog lite höjd där för det var väldigt mycket snö och svårt att följa stigen ner i dalen. Det täcktes av snö ibland och av vattenbäckar ibland. Så jag gick upp lite här, det var ganska lättgånget ändå. Men nu ser jag den här framåt så jag ska ansluta. Vi får se om det blir oledat eller om jag fortsätter följa stigen. Det finns ju också en vinterled som går högre upp på fjället som också går till samma ställe. Så att det finns lite olika varianter att välja på. Så att får se.
verkligen. Där har vi stugorna, Tangsjöstugorna. Det var en del kryssande mellan snölegor och sjöar och man gick på små åsar för att ta sig hit. Så att det har varit rätt jobbigt, men det gick bra ändå. Jag ska nog stanna och äta lite lunch där. Klockan har blivit 20:01. Jag har gått snart 11 kilometer, så att det var inte så stor omväg jämfört med vägvisaren där i början. Och man är ju helt klart på rätt sida av fjället. Här är ju mest sol som ligger på. Där borta på andra sidan, och där stigen har gått längs med andra sidan, där har det varit bra mycket mer snö och stora lömska snöhäng och sådär. Så att det är skönt att jag har sluppit det och gjorde rätt val att inte gå över. Men ja, till Tangsjöstugan då. Då har jag ätit lite, tog lite långlunch här vid Tangsjöstugan. Och här ser det ut så här. En del snö och vatten, så att jag ska försöka ta mig över här, se om det går. Annars går det att vada längre ner där ifall det skulle krisa. Men ja, får se hur det går. Det gick bra att ta sig över. Det var inga konstigheter. Jag gick upp där på snön, så att det var bra. Så nu lämnar jag Tangsjöstugan då och går mot Särnmansstugan. Och får se, jag ska nog inte gå så många kilometer till idag, utan det blir, får spara lite tills imorgon också. Då ska jag ju troligtvis gå och titta på Njupeskär också, om jag kan. Så att jag allokerar lite tid till det också. Men ja, då är bara att gå till Särnman. Savannen där. Det är väldigt torrt och kargt liksom. Och vidsträckt. Hade det inte varit för snön så hade man kunnat tro att man var på savannen. Blev 19 kilometer idag, så att bra slagläge tills imorgon. Det gick lite extra idag också. Det var jobbigt, men det gick ganska bra här på stigen i slutet, så att ja, nu ska jag sätta upp tältet då.
Ja, jag har fått upp tältet och ligger och myser här lite. Jag har bränt mig i nacken och på läpparna så att jag slickar såren lite nu efter en lång dag. Det är sista kvällen på fjället då, nu. Jag går tidigt imorgon och så går jag bort till Njupeskär och kanske det här gamla trädet också och tittar. Och sen så går jag tillbaka till bilen helt enkelt. Men ja, på det stora hela, det har ju varit en fantastisk tur. Och otroligt att det fanns möjlighet att gå här. Jag visste ju inte riktigt hur det skulle se ut när jag först kom hit. Men det har faktiskt gått över förväntan med all snö och sådär. Det har varit torrare i markerna jag trott för det mesta. Vattnet samlas ju liksom på vissa ställen och där har det ju varit blött. Så att man har ju fått brottas med lite snö och lite omvägar runt, men det har inte varit något större problem. Jag fick vada lite. Det är alltid intressant. Den här gången var det ju en vårflod, sen var det ju ganska djup på ström, men det gick ju bra det också. Utrustningen har funkat bra. Det är ju nya tältet här som jag har testat. Det har inte varit så himla farliga vindar eller sådär. Det har ju inte regnat någonting. Det har ju varit faktiskt toppenväder hela turen, så att det är synd att klaga. Kroppen har känts bra och vi får se vad det blir för äventyr framöver, om det blir några fler. Har ju lite vandringar planerat i sommar, så att ja, får se då vad det blir. Dag 4 då. Jag är på väg tillbaka mot Rörsjöstugorna igen. Och jag fick lov att ladda kameran lite. Det var slut på batterierna. Så att, men nu är det fullt igen. Jag ska väl vandra ner sen mot Njupeskär och Old Chico då, det här trädet. Och titta lite på dem. Äta lite lunch och sen så rullar bilen hemåt igen. Fram mot 12:1. Då har jag hittat Old Chico här, det här gamla trädet. Det ser ut så här. Lite dåligt ljus här, men så där. Det ser inte så mycket ut för världen.
Men tydligen så är det 9550 år gammalt, läser jag här. Och det är ju inte den här huvudgrenen som är den äldsta, utan rotdelarna och de här krypdelarna som är under. Man hörde ju för inte så länge sedan att toppen hade blåst av, och det stämmer ju. För den är inte där. Men ja, häftigt. Så där då ska jag gå de sista kilometrarna här till Njupeskär och sen till bilen. Och det rundar väl av turen i stort. Det har varit en fantastisk tur med otroliga vidder. Jag trodde verkligen inte att det skulle vara så här vidsträckt Fulufjället, men det har verkligen varit över förväntan faktiskt. Vädret har varit toppen, strålande sol varje dag. Till och med så att man har bränt sig, och solkräm är nog ett måste nästa gång. Tack så mycket för att du har tittat, att du kom så här långt in i klippet. Det värmer. Så får vi se om det blir några fler filmer framöver. Men tills dess, allt gott.